Så med det så får vi gå vidare till nästa programpunkt där vi kommer ha med oss Anna Sandfridsson från Kulturen i Lund. Och Anna är utställningsproducent och konservator på Kulturen i Lund och kommer berätta om en vandringsutställning, en pågående vandringsutställning om Katja of Sweden. Och vi kommer ha med oss Anna efter den här presentationen för att svara på frågor. Och ställ gärna frågor till Anna i chatten. Och vi kör igång. Hejsan och välkomna. 2019 så öppnade Kulturens museum i Lund vandringsutställningen Katja of Sweden. Och målet var att göra en så snygg utställning som möjligt men också en så effektiv produktion som möjligt. Och jag heter Anna Sandfridsson och i det här projektet så var jag utställningsproducent men också konservator. Och jag ska berätta lite om den här utställningen och hur den blev till från ax till limpa. Katja och kulturen bör nämnas i det hela. Ni ser Katja där, det är hon som är vitklädd och står på Champs-Élysées. Skånska Katja Geiger, hon var Sveriges första internationellt kända modedesigner. Hon var den första som höll modevisning i Paris som svensk. Och hon hade en egen avdelning på varuhuset Saks i New York för att nämna någonting. Hon hämtade mycket av sin inspiration till hennes design från skånsk folkkonst. Och alltifrån sina skolår så kom hon regelbundet till Kulturens museum och inspirerades av vårt folkliga material. Och hon till och med spelade in film på kulturen på 60-talet. 2002 så hade kulturen en retrospektiv utställning om och med Katja själv som var väldigt uppskattad och visade hela hennes produktion. Och sen några år senare så valde hon att skänka all kvarlåtenskap till kulturen. Så mig vetligen så har kulturen den största samlingen av Katja Design i Sverige och antagligen också internationellt. Och 2020 så skulle Katja ha fyllt 100 år och det var det som blev startskottet för den här utställningen. Vi satte samman ett team som ni kan se där till vänster. Och det var ett team som bestod av både anställda och externa samarbetspartners. Men vi var alla väldigt vana att jobba tillsammans och hade stor respekt för varandras kompetens och tillit. Det var högt i tak och vi var problemfokuserade. Och vi satte snabbt samman mål som vi kan se där lite slarvigt understruket i blått. Och det var ju att det här skulle bli en vandringsutställning, det visste vi ju. Och vi valde, eftersom vi hade gjort en retrospektiv utställning innan med hela designfältet, så valde vi istället nu att göra den med fokus på 60- och 70-talet eftersom vi också ansett att det är då det liksom är mest häftigast färg och form och som mönsterrikedom i Katjas design. Och målgruppen, det blev en ung vuxen publik och vi skulle bygga alla montermoduler så att de lätt skulle kunna packas och transporteras och fungera i olika utställningslokaler. Och så ville vi låta film, foto och fakta komplettera föremålen och det skulle också fungera på ett lättmonterat vis liksom. Och förutom detta så beslutade vi tidigt att det var Katjas egna röst som skulle höras i utställningen. Det var hennes ord om sin design och produktion. Det var inte kulturens. Och så ville vi även fånga några röster av de som har jobbat tillsammans med henne då det begav sig, men också designers idag som har influerats av Katja. Eftersom det skulle bli då en vandringsutställning, det visste vi från början, så var det ju viktigt att direkt börja sprida information om utställningen. Så faktiskt innan vi riktigt visste hur utställningen skulle se ut eller hade beslutat vilka föremål som skulle vara med så hade vi ändå liksom, bestämde vi en tonalitet och, som vi då höll från början till slut helt enkelt. Och så hade vi då en slags överblick över utställningen som vi började med det helt enkelt. Och sen så började vi med själva utställningen i sig och då plockade vi fram våra fina föremål. Vi köpte in dockor från Italien som hade den rätta
stilen. Det var ju viktigt att få tonen även i rörelsen, alltså hur dockorna stod, deras poser. Så de här kände vi hade en 60-talskänsla. Och sen provade vi plaggen och vi provade och vi provade. Och ja, vi hade väldigt roligt ska jag säga. För ni ser vilka färger och former och mönster det var. Och sen så småningom så öppnade utställningen på kulturen. Och då såg den ut så här. Och den kändes lite så här också. Jag tycker den här bilden fångade med de här ljus... rundlarna som var på liksom som växlade på väggen och tonen, och vi kände det att allt som var i utställningen skulle ha samma värde. Alla element var lika viktiga. Och här hade vi också redan från början tänkt att vi måste ha förstärka 60-talskänsla med musik. Och musiken skulle inte bara vara en bakgrund utan vara en del av upplevelsen, så att den själva utställningen den lät också faktiskt. Så. Ja, det var ganska svängigt. Den var rätt lyckad får jag säga, den där musiken, för att den till och med vid något tillfälle när vi kom in i utställningshallen så såg vi besökare dansa, så vi var väldigt nöjda med det där. Men nåväl, vi går vidare. Det var ju färgen, formen och ljudet, alltså själva upplevelsen, den skulle gå före berättelsen. Alltså det visuella före fakta. Och därför valde vi att vända bort alla textskyltar så att man såg föremålen, alltså plaggen, och man såg bilderna först. Och sen på baksidan av de här diabildstativen så kunde man då hitta fler bilder i sig, men också texterna där Katja själv berättar om sin design. Så det fick man aktivt söka upp. Det enda som man besökare möttes av i utställningen, det var hennes egna citat och en tidslinje som blev kulturens, liksom, som blev kulturens ord i det hela. Montrarna, de var indelade i olika färger. Det var dels för att det passade plaggen att dela in de här scenen i en grön och en blå. Och bakom finns en röd monter. Men det var också för att i själva vandringsutställningen sen så blev det liksom en indelning av varje monter som blev väldigt tydlig när man skulle bygga upp dem sen. Dörren in till montrarna var också själva lådan som plexiglaset förvarades i. Montergolven, de blev till lådor för metallisterna. Och ni kan se att vi hade tryckta tak som vi spände fast och vi hade tryckta mattor inne i montrarna. Och de rullade vi också ihop och lade i de här lådorna som var monterbotten. Till och med sittbänken i utställningen, det var själva tekniklådan under transporten. Så vi tänkte att allt byggde ju på att minimera förvaringsbehoven när utställningen var på en annan ort. Alltså allt skulle användas. Och så tänkte vi också att om träet är slitet och kantnött så är det bara en parterna i utställningen. Det ger bara ett mervärde. Och så inför att utställningen skulle börja vandra runt om i landet så började vi naturligtvis ta fram en manual. Och utan att nämna något särskilt företag så kanske ni förstår att vi valde att följa ett visst koncept. Vi ville helt enkelt skapa en mycket enkel handledning att följa steg för steg. Så först beskrev vi antal kollin och deras innehåll samt användning i utställningen. Och sen så hade vi en översiktlig layout över de fyra montrarna. Och här ser ni också att vi har en färgindelning av montrarna. Och sen följde då punkt för punkt hur man byggde upp en monter. Och det var ända fram tills det var dags då att sätta ljus in i montrarna och man har lagt in matta och när det var dags att sätta in föremålen och sätta på taket. För då är det så att när man har kommit dit än, då är det dags för kulturens personal att komma upp och flytta in dockorna i montrarna och se att det blir rätt tonalitet, rikta ljuset och så. Och baka utställningen helt enkelt. Och sen manualen innehöll även instruktioner om teknik samt montering av diaskärmstativ. För vi hade ju valt det för att sätta bilder och text. Dels för att den här har ju en 60-tals stämning över sig. En ton som är 60-talsaktig. Men det är också för att man kan ju välja att placera dem var som helst i rummen. Men man kan också hänga dem på väggen om det skulle behövas.
Vi hade även med färgschema och separat grafisk manual. Här fanns riktlinjer för marknadsföring och pedagogiskt upplägg. Och sen fanns det en pärm med förmånslista och tillståndsrapporter och direktiv för demontering och så. Det följde med. Dockorna som vi köpt in, de var ju vita när de kom. Så vi hade låtit lackera dem svarta och de var väldigt ömtåliga. Dessutom bestod de av många delar som det var ganska knepigt att hålla reda på. Och att montera dem många gånger upp och liksom fram och tillbaka skulle ju innebära en stor risk för att ytan blir skadad på de här dockorna. Föremålen i sig däremot, de var ju i gott skick. Och problemet med dem under en turné, det skulle ju snarare vara att om man tog av och på dem hela tiden så skulle de bli skrynkliga vid upp- och nedpackning och behöva slätgöras. Och sen framförallt så skulle det ta väldigt lång tid för mottagande museum att det sätta upp dockorna och sen klä dem. Och det är ofta snäva tidsramar i utställningsproduktionen. Så ja, efter väldigt mycket övervägande så beslöt vi konservatorer då att dockorna med föremål skulle må bäst av att åka färdigmonterade på specialgjorda pallar. Vi tog av armar och händer och la dem i fickor som vi hade nitat fast på botten där av den här pallen. Eller som ni ser på väggen där. Och de dockorna som sitter inne i montrarna fick också sitta på samma pall inne på den här pallen också. Och sen förankrade vi dem väl och vi var supernoga med att inte förankra dem över deras dräkter. Utan ni ser, det ser lite brutalt ut. Vi har plastat dem runt halsarna och sen ner till på mont eller på den här pallen helt enkelt. Så de satt faktiskt väldigt bra. Och sen så la vi in skadljusfällor och täckte dem ju då med ett skyddstyg. Och så fick de färdas och så har de gjort det. Jag kan säga att det har fungerat väldigt bra. Jag har tyckt att monteringarna har fungerat och att föremålen faktiskt mår bra under efter omständigheterna. Här så ser vi då utställningen i Kristinehamn. Och här kan ni se då de här stativen för diabilderna så att säga, som med foton på. Där kan ni se texten som finns på baksidan. Men man kommer alltså in från där det är ljus, den ingången, och då möts man bara av bilden. Men här ser ni baksidan av det. Tyvärr så fick de i Kristinehamn avsluta utställningen redan efter 3 veckor på grund av covid. Men de fick så god respons så de ska faktiskt köpa in utställningen nästa sommar igen. Och där kommer utställningen att avsluta sin turné. Så det är jätteroligt. Och här kan ni då se utställningen från Sörmlands museum. Där man hade allting i ett rum men där vi delade av det med ett svart parti. Där vi satte så att det ändå blev en förändring i utställningen på så vis. Och nu i nästa skede här så kommer november så kommer den att visas i Skara. Nu vandrar den dit från Sörmlands museum. Ja, och som slutsats då av detta så kan jag ju säga att kulturen har gjort flera vandringsutställningar. Men med Katja så känner jag att vi nådde ett steg längre. Vi samlade ihop all den kunskap vi har haft från tidigare produktioner. Och finslipade det hela. Och hela projektet var lustfyllt från början till slut. Och alla i gruppen hade en gemensam bild om vad slutproduktionen skulle vara. Hur det skulle se ut och kännas. Och diskussionen gick höga men vi gick alltid liksom åt samma håll. Så att det blev en mycket lyckad och kreativ process som vi är stolta över. Det var det jag hade att säga. Tack så mycket. Wow, tack Anna. Har vi med dig här nu på bild och ljud? Hallå ja, hej! Hej Anna, vi hör dig. Vad bra. Hej. Och vi ser dig också, vad fint. Vi har en del frågor i chatten till dig. Okej, okay. Ja. Dels är det en kommentar. Imponerande helhetstänk kring utställningsform och turnélogistik. Har vi? Ja, kan vi få. Sen har vi en fråga som gäller hur stor del av besökarna tog del av texterna när det ej var primära? Reaktioner från publiken om den prioriteringsordningen? Jag kan säga att publiken
på något vis blev min upplevelse faktiskt att fler läste än vanligt och stannade längre och läste texterna. Mm. För att det blev ingen konkurrens mellan föremålen och texterna. Annars är det, blir man upptagen av att jag vill både titta på vad som visas och kunna läsa också. Utan man tog det stegvis på ett annat sätt. Så jag tror man stannade ganska länge i utställningen och tog god tid på sig att läsa. Mm. Vi fick inga kommentarer som var på något vis negativa, har vi inte fått under vägen. Nej. Mm. Vem ansvarade för att packa upp och packa ner föremålen? Gjorde ni det eller var det inlånade från eller den inlånade institutionen? Var det samma transportföretag som skötte alla transporter? Nej, det har inte varit samma transportföretag, utan det är upp till varje institution att beställa sin, välja det. Men det är så att kulturens roll är att, eller när de här kollerna kommer till museet så ska mottagande konservator, eller museer och konservator titta bara okulärt på föremålen och dokumentera hur de är fastmonterade på respektive pall. För varje dock har ju sin speciella placering på de här pallarna. Mm. Men sen ska de inte flyttas från pallarna förrän jag och min kollega kommer upp på plats och när allting annat är byggt. För då kommer vi att ta hand om och titta på dockorna och se hur de mår och sätter dem på plats i montrarna helt enkelt och få den tonalitet som vi vill ha. Mm. Mm. Så att då är det ni som ansvarade för att backa upp, men det var den inlånande museet som packade ner objekten sen. Ja, sen är det precis det sen när utställningen är slut så är det upp till museet att ta ut dem och sätta tillbaka dem på pallarna på respektive pall så som de var när de kom till museet och som de då har dokumenterat så de vet hur de ska göra. Och jag tror att väldigt många tycker att det var roligt att se de här skisserna som ni hade eller manualen som ni hade för packningen. Är det någonting som ni kan tänka er att dela med er av, delar av skissen? Ja, men det kan vi absolut göra. Om någon ja. Är intresserad så. Ja, absolut. Mm. Vad roligt. Jättebra. Mm. Visst var det så, den här har inte gått utomlands, den här utställningen. Nej, vi ville det. Vi ville ju att den skulle komma till New York naturligtvis, ja, eftersom hon var så stor där. Men det var en sån, ja, vi var inne på det spåret, men så avstyrde vi det för vi insåg att det här blir en sån stor apparat. Tyvärr. Hade ni tänkt annorlunda då om i packning och sådär, eller hade det fungerat även i det sammanhanget? Nej, då hade vi plockat av kläderna från dockorna skulle jag säga. Och så hade vi fått åka upp dit och göra det på platsen. Det tror jag ju. Mm. Mm. Men det har ändå fungerat. Jag måste säga att det har fungerat fantastiskt väl. Föremålen mår bra. Nu ska vi säga att de är ju tåliga som jag sa här innan. Och alltså jag menar, de är ju bra. I bra kondition. Men jag menar, det har fungerat väldigt väl har det tycker jag. Tack så jättemycket Anna. Vi kommer skicka en present på posten, en insektsnyckel. Ja, den ser jag fram emot. Tack så mycket för att vara med i det här trevliga. Ja, framfört.